Makakerna utnyttjar den goda tillgången på föda och äter upp sig inför vintern. Japanska makaker lever i grupper ledda av en hona. Det är tidig morgon och gruppen är i rörelse för att söka föda. Ibland krävs det både styrka och list för att komma åt maten. Den stora honan kan stoppa i sig de mogna, saftiga bären. Aktindia frukter står också på frukostmenyn. Ungen som föddes på våren har börjat få grepp om livet i skogen. Nu äter den samma sorts föda som de vuxna och den vet vad den ska leta. Det är dags att dra vidare. På hösten finns det mat överallt. Och ju fler växtarter det finns i skogen, desto mer varierad kan kosten bli. Makakernas akrobatiska förmåga kommer ofta till nytta. De japanska makakerna hämtar sin föda från 200 olika växter. De rör sig över stora områden av skogen för att hitta de olika sorternas mat. Ibland hamnar någon på efterkälken. Visslingarna är ett nödrop. Men ingen svarar. Kan honan verkligen ha glömt sin unge? Men så hör en ljudet av prasslande torra löv. Och gruppen är fulltalig igen. Japan är ett bergigt land. Öarna är oregelbundna i formen och bergsområdena är som labyrinter. Det har bidragit till att stora områden har fått stå orörda. Under istiden utrotades många trädslag, men i Japan överlevde de. De japanska öarna är som en jättelik botanisk trädgård. Och det är för att så många träd överlevde istiden som höstfärgerna kan bli så rika. De ger den japanska naturen en extra dimension.
I november ligger det förändring i luften. Höstfärgerna börjar dämpas. Shimokita-halvön ligger längst norrut på Honshu, den största av Japans öar. Där lever de nordligaste makakerna i världen. Nu gäller det att hitta höstens sista frukter. Vintern är på väg. Den första snön ger en antydan om vad som väntar. Makakerna har nu fått sin tjocka vinterpäls. Och tur är det, för de goda tiderna är förbi. Vintern påverkar allt liv i skogen. De äldre makakerna har varit med förr, men årets ungar har mycket att lära om hur de ska klara vintern. Mörka och bitande kalla dagar ligger framför dem. I februari är allting täckt av snö. Vintern håller allt levande i ett hårt grepp. Det är 10 grader kallt och snöfallet bara fortsätter. Sibiriska vindar sveper in över Shimokita-halvön. Makakerna har ingenstans att dra sig undan vädrets makter. Bambupinnarna erbjuder inte mycket skydd. Nästan alla träd har fällt sina löv. Och det är svårt att få tag i något ätbart. Nu är makakerna inte kräsna. Det mesta duger som föda. Och grenarnas bark ger i alla fall lite näring. Ungen kämpar i snöstormen. Det gäller att hålla sig över svältgränsen om den ska överleva till våren. Långt ifrån alla unga makaker klarar den utmaningen. Men hittar den bara föda så är kylan inget större problem. Även ungen är väl påpälsad. Här på Shimokita-halvön har de japanska makakerna tjockare päls än på andra håll i landet. Men en tjock päls räcker inte. Aporna måste dessutom kunna ett antal knep för att överleva vintern. Ett sådant knep är att gå på två ben i snön. Eller att hålla balansen på tunna grenar. Aporna gör allt de kan för att undvika kontakt med snön. Deras kroppstemperatur sjunker snabbt om de pälslösa fötterna ska gå i snö. Det är särskilt viktigt för ungarna att hålla sig borta från den kalla marken.
De måste klättra försiktigt på vintern för att inte halka eller tappa greppet i de snötäckta träden. Det är till och med svårt att bara sitta stilla. Det finns inget sätt att komma undan den ihållande snön och kylan. När snöfallet blir tyngre sitter några makaker tillsammans och kurar ihop sig för att hålla värmen. Till och med att äta tär på krafterna. Snöfallet är obevekligt. Aporna försöker hålla sig blickstilla för att spara energi. Snön får den lilla gruppen att se ut som en enda kropp. När vinden ökar i styrka blir makakernas värld totalt vit. Det finns drygt 250 olika slags apor i världen. De flesta bor i tropiska eller subtropiska områden. De japanska makakernas förfäder levde också i tropikerna. Det kan verka underligt, men en viktig faktor som gjorde att de kunde slå sig ner här var faktiskt snön. Snöfallen i Japan är bland de tyngsta i världen. Det uppmätta rekordet är 2 meter på ett dygn. Snön är en livsviktig vattenkälla. I vissa delar av Japan är snön lika viktig som regnet. Det gäller särskilt vid japanska sjöns kust och den nordliga regionen Tohoku. Efter istiden bidrog snön till att hålla liv i de små skogar som hade överlevt. Träden fick vatten tack vare snön. På så vis kunde de små skogar som fanns kvar efter istiden breda ut sig snabbt. Man tror att de första makakerna kom till Japan från Asien för över 400 000 år sedan. Och när de japanska skogarna växte, då växte också antalet makaker. Med snöns hjälp fortsatte skogarna att sprida sig över de japanska öarna. Och makakerna spred sig i takt med träden. Till slut nådde skogarna ända upp till landets nordligaste delar. Och makakerna följde efter. De anpassade sig till snö och is och utvecklades till en egen art. Men till slut kunde skogen inte komma längre, och inte aporna heller. Både skogarnas och makakernas utbredning hejdades av havet.
På Shimokita-halvön har snöfallet upphört. Makakungen har överlevt sin första vinter. Och den är inte ensam. De jämnåriga har bildat ett litet gäng. Soliga dagar betyder lek. Skogen börjar fyllas av livets ljud när vintern släpper sitt grepp. Och sökandet efter löss i pälsen har börjat igen. Vårsolen tränger igenom de kala trädkronorna. Än en gång väcks Japans urgamla skogar till liv av våren. Japans lövskogar är fulla av ovanliga djurarter. Öarnas speciella geografi har hjälpt skogarna att överleva. Och både växter och djur har anpassat sig till årstidsväxlingarna. Hos oss har en mera enformig produktionsskog tagit över. De japanska skogarna lever vidare, vidsträckta.